Man fick ju höra att juice skulle förbättra järnintaget. Fick du höra det? Nej, faktiskt Eller inte. järnupptaget heter det väl. Att typ när man åt blodpudding när man var liten så skulle man alltid dricka juice till. Ja, just det. För att Ja. det är mycket järn i blodpudding och juicen på något sätt ska göra att man kan ta upp järnet ännu Jag tror du bättre. menar först att det var järn, alltså någonting som gjorde din hjärna Ja, smartare. Men jag är med. Det, alltså, du tar in. Ja, men det har jag hört. det får man ju höra Ja, det har mycket. jag absolut Ja. hört. Fan, jag glömde bort det. Men ja. Men juice förbättrar inte järnupptaget. Det är groundbreaking. Ja, Enligt mina källor. nej, men jag tror någonstans på dina källor. Ja. Det känns som, men där är frågan, är varför kommer en sån skröna fram? Varför fick man Och höra varför, det? exakt, varför har alla Ja. berättat det? Det sa min mamma Min alltid. mamma sa också det. Varje gång vi Ja. käkade blodpudding så skulle vi ha juice. Ja. Sån här godmorgon-juice. Ja, jag har absolut hört det också. Och det värsta är att det Konstigt. passar inte jättebra ihop, tycker jag. Nej, det är det också. Att det är bara så här, fan, det är okej då. Men jag undrar om inte det kanske var så här en gång till om du bara får lura in barn och käka, eller man ska tycka om det mer, man ska ha nyttigt. Men som du säger, det var ju ingen bra kombo. Det hjälpte ju inte. Nej. Sen gillade jag gillar fortfarande blodpudding. Jag tycker det Så är jag väldigt hade inga gott. problem med att Nej. äta det. Nej, det är väldigt gott. Men det kanske är någon sån här grej att man ska få i sig vitaminer från juicen. Fast barn älskar väl alltid Ja, det är juice. det som är konstigt. Så Även om det det skulle vara så en... What's the fucking deal, Om man? du inte lyckas käka en blodpudding så får du juice. Jag vet inte. Alltså, något sånt där. Ja, Och sen så bara okej. fortsätter det fram. Varför får jag juice? Förbättrar väl hjärntaget?